omedelbart. Förstår du? Fattar du? Kom, kom emot! Ni kan inte avsätta mig. Om vi tvingas in i militärkupp så kommer alla länder att bryta med oss. Vem har talat om en militärkupp? Jag förstår inte. Husen, något om en militärkupp. Ja men då så, då kan ni låta mig gå. Det ska vi också. Du ska bara byta sida, kalla tillbaka orden om kapitulation och sen ska du ge Salicci och Pilsforsarna all mat i ungen. Och varför skulle jag göra det? Därför att en far tycker om sin son och du vill inte se din skjuten utan oss. Micky! På det här pappret skriver du varför du avgår som riksföreståndare och att det ger oss all makt. Om du inte skriver på detta här och nu, så skjuter vi din son här och nu. Here and now. Skada inte Micke, snälla! Men gubben, vi ska inte skada honom. Om du gör precis som vi säger. Som we säger. Tackar, bästa amiral. In med honom i bilen. Va? Du lovade att låta honom gå om jag ska få pappret. Jag lovade att inte skjuta honom omedelbart om du skrev på. Om du avgår helt och fullt och säger detta i dina tal framöver så kommer vi låta honom leva. Om du inte gör precis som vi säger så kommer han att dö. Förstår du? Do you understand? Do you fight? Jag förstår.
här.